Killarna som jobbar här inne och hans fru och hela familjen som jobbar här har hjälpt mig idag att regissera förra veckans filmer. Gamlig deg, varm kaffe, korv och en jättegod vegetarisk hamburgare som jag åt idag. Och de har varit jättesnälla mot mig under hela dagen. Och sådana här människor man behöver i hela världen. Och det finns säkerligen många mera grillen sån här och som Ali och familjen som alltid är redo att sträcka sin hand till de som åker förbi. Så om du har vägen förbi Munkabro. Om du har vägen förbi Munkabro och förbi här Munkabro. En kopp te. Det är sönder min kopp. Det lilla kök. Nu ska jag ta en fikapaus utanför Tierp. Precis håller på att gå därifrån. Här i vattnet. Det blåser ganska mycket. Och Marcus på... Jag är inte i Kina men närmare Kina. Dragon Gate. Ser ni där bakom? Den där vägen kan jag fortsätta ditåt.
Ditåt. Ditåt. Så är jag. Jag försöker värma lite te för att värma upp mig. Så här har det vaknat i morse nu. Nu snö. Ska vi se lite runt. Så har styrvagnen. Och snö hela natt. Jag ser hela stugan. Det är ganska fina ställen men inte med det här vädret. Frågar jag om hur länge ska jag hålla på med och snö. Det är skillnad mellan igår och idag. Och den stora frågan är om ska fortsätta längre upp. Jag ska stanna någon dag här. Prognosen med vädret ser inte så spännande upp, så att säga. Och en liten varm vegetarisk gryta. Inte jag blir vegetarisk, men det är det som finns. Lite bönor och ört och tonfisk. Ingen fisk därifrån. Den från affärerna. Men varm och gott. En liten baguette. Kan man begära. Ja.